Då är vi tillbaka här nere ifrån innerplan och jag står här med en av våra röda hjältar, Alexander Ahl Holmström. Hur känns det så här efter matchen? Kan tycka kanske 3 poäng, men vi får vara nöjda med 1 poäng. Vi krigade oss igenom matchen på ett bra sätt och tycker vi gör det bra stundtals. Inte under hela matchen, men vi gör många grejer bra. Ja, men vi fick 3 poäng sist, vi fick 1 poäng idag. Jag tycker vi kunde gått för det mer, varit lite modigare. Alltså lite till sådär, men det är också så här, den där poängen kan bli viktig. Ja, jag håller med dig, det stämmer bra. Det är klart, man inte ska vara dumdristig heller. Att gå för det, klart vi kan gå för 3 poäng, men Häcken är ett bra lag, som vi också. Så vi får ändå liksom, ha inte respekt på det sättet, men att vi liksom ändå kör vårt spel. Liksom så. Alltså, hur länge sedan är det du bröt armen nu? Kolla på det där ärret. Det var inget dåligt där alltså. Hur länge sedan är det du bröt den? Jag har inte riktigt koll. 6 veckor, 5-6 veckor kanske. Läkköttet är det inget fel på i alla fall. 20 år gammal. När du hoppade av där nere så var jag... Det såg verkligen ut som en sån här klassisk bristning baksida. Vad? Och jag och Martin stod här och bara, nej, inte det nu igen. Men det var helt enkelt att kroppen var slut efter många veckor från matchträning. Ja, jag var trött. Mina ben var helt slut. Liksom. Jag har inte spelat match nu på, som sagt, 6 veckor. Och det är klart jag har tränat på, men det är annat att spela match. Så jag får träna lite hårdare och så orkar alla matchen. Då. På Sundsvall vill jag se minst 1 skott i krysset. Är det okej? Kan du hjälpa oss med det om du nu spelar? Eller, det är klart du vill spela, men om du spelar 1 skott i krysset, kan du inte bara lova det? Ja, jag kan lösa 2. Du löser 2. Vi får alltså från inneplan ett löfte från Alex Ahl att han kommer att skjuta 2 skott i krysset på tisdag om man får spela. Se om det påverkar laguttagningen något. Ja, vi får se. Hörrni, välkommen tillbaka. Sundsvall på tisdag 19.00 här på Guldfågel Arena. Tack alla som har tittat. Tack alla som har följt matchen och tack Alex. Vi går för 3 poäng på tisdag.